Framgångsrik. Ska du? Det var ju något nytt. Ja, jag vet att jag har sagt detta förut, Bettan. Men det är skillnad nu, ser du. Nu vet jag hur man gör. Ja, men tidigare då har jag bara sagt att det är skyld på alla andra när det inte har fungerat. Men nu vet jag att det är bara mig själv vi hänger på. Men Rolf, vad är det? Jag känner inte igen det längre. Det ser du. Förvandlingen har redan börjat. Till och med du är förundrad. Nu är det den nya Rolf Allan Mynstedt som anmäler sig till högskoleprovet. Så klarar han alla frågorna där. Men, sen blir han chef. Sen börjar han arbeta hårt. Upp, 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 upp. Sen upp, ser du. Nu ska jag ta dem. Nu ska jag nå toppen, Betta. Nu ska jag ta den allra högsta tonen. Vänta bara, Betta. Det är bara en tidsfråga. Upp, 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 upp. Aja, baja. Rolf, jag ska bara lägga tillbaks den i garderoben. Du ska bara lägga tillbaks den exakt på samma kvadratmillimeter där den låg. Men den klarinetten ska ligga där för att påminna mig om att jag ska klara den allra högsta tonen. Rolf, om den här klarinetten kan få dig att ta tag i saker och ting så skulle jag till och med kunna ha den hängande runt halsen. Åh, Betta, den här gången ska jag klara det. Titta här nu. Nu gör jag min bu- och bellista. Här skriver jag alla mina dåliga egenskaper. Och här skriver jag alla mina goda. Skulle du kunna räkna upp några av mina goda nu? Kan vi inte börja med dina dåliga istället? Det går väl fort? Ja, till exempel så städade du aldrig garderoben. Bra, Bettan. Bra. Håller ej sina löften. Så, det var den. Då tar vi de goda egenskaperna. Du motionerar för lite. Va? Du motionerar för lite. Du behandlar mig som en packåsna. Du satsar alla våra pengar på dumheter. Nej, men nu får du väl ändå... Du är snål, du är skrikig, du har kort stubin. Vänta! Sluta! Och dålig andedräkt. Tack, Bettan. Har du något mer att föreslå? Ina undrar om du vill komma och titta på den där filmen med henne. Ja, herregud, det hade jag glömt. Det var ett himla rännande dit upp. Du, vi tar din goda sida senare ikväll. Hej, Rolf. Hej, Rolf. Om jag står här kanske du sitter då. Nej, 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 du står inte alls, du. Jag sitter bara här och gör en lista över mina dåliga egenskaper. Ja. Behöver du mer papper än det här? Alltså, hade detta varit den gamla Rolf Mynstedt så hade han nu bara ställt sig upp, klappat till dig så du stod och dog. Men nu är detta en ny Rolf Mynstedt och i hans värld så du där ingår ingen kort stubin. Men nu skulle jag vara väldigt tacksam om du bara ville vara helt tyst och låta mig ägna mig åt detta i lugn och ro. Du ska inte märka att jag sitter här bredvid dig. Det var bra, Nisse. Det var inte meningen att störa dig, Rolf. Men om du ska jobba vidare, jag kan ju göra rent din klarinett så länge. Visst, gör precis vad du vill, Nisse. Bara du är tyst. Ja, just. Det är väl någon speciell klarinettputsmedel man har, va? Vad har du? Nej, det finns ingen speciellt klarinettputsmedel. Men ta något annat. Ta precis vad som helst. Ja, tvål och vatten är fint som katten. Jag tar det. Jag finns här borta om du vill någonting.
Vad en gumma kan gno. Som ny. Ja, men sluta med det! Det var in the mood. Alltså här sitter jag och försöker få ordning på mitt liv. Så står du och blåser skallen i mig. Det var inte meningen. Men du får fortsätta i fred, Nisse. Att du inte låter mig skriva ner dina dåliga egenskaper. Nej. Och varför skulle jag göra det om jag nu får fråga? Objektivitet. Alltså jag kan vara mer ärlig. Du kanske har rätt. Vi kan väl göra ett försök. Ta du de dåliga så tar de goda. Okej. Ja, men det räcker! Vi får se vad du har skrivit nu då. Rolf Nymstedts dåliga egenskaper. 1. Dålig på bowling. 2. Dålig på biljard. 3. Usel på klarinett. Ja, fruktansvärt. 4. Urusel på franska. Men herregud. 5. Betalar inte tillbaka sina skulder. Vad då? 40 spänn, bowlingen. Här har du 40 spänn. Det är jämnt. Då stryker vi den punkten. Visst, hur skulle det fungera? Det var så det var med den objektiviteten. Alltså. Vad har du skrivit då? Men jag har inte skrivit någonting. Alltså, mina dina fianterier, dålig på franska. Vad är det? Det här är viktigt för mig. Ja, det är på allvar för. Men vad har du skrivit för något? Jag har inte skrivit någonting. Vad har du gjort hela tiden? Du tog min penna! Ja, men då kan jag skriva dina positiva sidor också, va? Jag skriver färdigt nu, du. Det är färdigt. Hur i hela Hisingen kan det vara färdigt? Alltså, det tog en halvtimme för att få ner mina stackars dåliga sidor, men 5 sekunder för... Rolf Nymstedt är världens bästa kompis. Tack, Nisse. Det här var oerhört vackert skrivet. Fruktansvärt objektivt. Jag är ledsen om jag någon sekund brusade upp mig. Men som du vet så är en sån här förvandling inte gjord i ett enda ögonblick. Nu, Nisse, nu ska jag upp, ser du. Nu ska jag upp på toppen. Nu ska jag följa med dig till högstadieprovet eller högskoleprovet. Ja, just det. Och sen ska jag bli chef. Ja. Och sen ska jag bli miljonär. Ja, jag ska bli besiktningsman och avlopps... Det ska det bli. Ja. Och ni ser när folk kommer fram till mig och frågar så här: du, han, din bästa kompis, vad sysslar han med egentligen? Hörde du, säger jag, mycket stolt. Han är chef för hela avloppssystemet. Du, alltså vi kan ha kontroll över hela stan, tänkte va? Alltså du ser till att allting flyter bra här uppe, så ser jag till att det flyter bra där nere. Nisse. Nu tar vi över den här stan. Hej Ina. Ska du med och träna eller? Nej, jag tror inte det. Jag måste få reda på om Rolf har klarat högskoleprovet. Ja. Ja, men öppna den nu så vi kan komma iväg någon gång. Ja, men Bettan, har han klarat sig? Jag eller? Vet inte. Rolf öppnar det själv när han kommer hem. Ja, var är han då? Kommer han snart eller? Han är ute och handlar. För han ska laga middag ikväll. Ha! Roffe lagar middag? Han håller på att rätta till fel nummer 22 och behandlar sin fru som en packåsna. Mm, ska vi se.